Vi ska åka nu med Birka Gotland från Stockholm till Visby via Mariehamn i samarbete med Gotlands cykeluthyrning. Vi börjar med att checka in. Nu har jag checkat in och nu ska jag kliva ombord på fartyget. Du har stigit ombord och dags att kolla den hytten som är på däck 8. Då kollar vi in sviten. Och vi har en liten bäddsoffa. Och ett litet bord med fåtölj. Och sen fönster över fören på fartyget. Och självklart en tv-apparat. I hytten finns också en hytttelefon, spegel, ett skrivbord, glas, macarons. Det här ingår i hyttpriset. Sen finns det i hytten också ett kylskåp med fria drinkar. Och här finns Fanta, Coca-Cola, öl, vatten och kava. Vilken är din favorit? Kommentera! Och här finns också en garderob. Och här hittar vi lite skohyllor, lite skohorn, galgar och ett kassaskåp. Kan du knäcka koden? I hytten finns också självklart en kapsylöppnare och utryckningsplan ifall något skulle hända. Och så kollar vi in toaletten. En ganska enkel toalett. Här hittar vi lite toalett, handfat med spegel, handduk och självklart pappersmuggar. Ja, jag vet vad ni tänker. Vilken trist hytt med bara en bäddsoffa. Men jag har en överraskning. Kom med hit. Välkommen till sovrummet. Det finns 2 rum i den här sviten. Ett vardagsrum och ett sovrum. I sviten så hittar jag en dubbelsäng. Det är verkligen skönt med dubbelsäng. Och här finns en badrock och handdukar. Sen har jag en fin utsikt här också. Jag ser ut över fören i sovrummet också. Och här finns en hytttelefon. Och när jag ska sova, då drar jag ner rullgardinen. Och i det här skåpet så finns det ingenting. Nu blev jag lite ledsen. Här finns också galgar, en till hatthylla och självklart en plats för mina skor. Och så kollar vi in den andra toaletten. Här finns ett badkar med bubblor. Ett bubbelkar. Här hittar en handduk, pappersmugg, spegel, handfat, toalett och en jättestor dusch.
Då har vi kommit in hytten och nu åker vi till Visby, vi är Mariehamn och är dags för buffé! Då har vi ätit buffé och dags att besöka taxfree. Båten åker via Åland, så det är skattefritt. Då jag var på taxfree och jag köpte lite fartsgodis från Cloetta. Det är gott att mumsa på. Och då vi är på väg till Gotland, lite sylt från Gotland. Sandbärssylt. Och min samling, en Birka Gotland-magnet. Men nu är det så att vi börjar närma oss Mariehamn. Bästa passagerare, vi anländer till Mariehamn om cirka 30 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck nummer 5. Till de passagerare som lämnar oss här i Mariehamn så säger vi tack och välkommen åter. Nu har han kommit till Mariehamn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Jag stannar kvar och åker till Visby.
Nu lämnar vi Mariehamn och åker till Visby. Och dags att besöka Backstage. Idag med No Limits. I was 6 years old, broke my leg. I was running from my brother and his friends. Taste the sweet perfume on the mountain grass I rode down. I was younger then. Take me back when I found my heart and broke it here. Made friends and lost them through the years. I've not seen the roaring fields in so long. Oh, how we've grown. I can't wait to come home. All the way. I've been at 19 over 19. Singing to time and it's the way we live. It's me who watch the sunset over the doors of Walnut Hill. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try but I don't do well with apologies. But I run out of time cause I'm a cold referee. Cause I just need one more shot at forgiveness. I know you know that I made those mistakes maybe once or twice. Why once or twice? I mean maybe a couple of hundred times. So let me redeem myself tonight. Cause I just need one more shot at forgiveness. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than nobody. Is it too late now to say sorry? Now I know I let you down. Stop me now. Get peace of the blame is a property. You know that there is no innocent one in this game for two. You go and you go and you go and go on and spill the truth. We both say the words and forget this. Is it too late now to say sorry? Cause I'm missing more than just nobody. Is it too late now to say sorry? Yeah, I know I let you down. Is it something? Och efter dansat hela natten i Backstage är dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är det morgon och frukost. Men nu är det läggdags, så god natt. God morgon, nu är det frukost. Och frukosten ingår i hyttpriset.
Vi äter frukost och nu väntar vi in Visby. Birka Gotland har anlänt till Visby och vi håller på och lägger till här. Så snart vi är redo att släppa av er så kommer samtliga passagerare att landstiga via landgången på vår babordsida på däck nummer 5 vid lobbyn. Och därifrån kommer en lång skyway ta er ut i terminalen som tillhör destination Gotland. Vi har också transferbussar och en resa med transferbuss kostar 100 kronor. Biljetterna är giltiga hela dagen och ni kan resa hur många gånger fram och tillbaka ni vill på den samma biljetten. Och biljetten köps endast i receptionen på däck nummer 5. Ingen biljettförsäljning ombord på bussarna alltså. Och vänligen observera att barn 0 till 11 år reser gratis med transferbuss. Och nu är vi framme i Visby och det är dags att utforska Hansastaden. Tycker du det är jobbigt att promenera? Då finns anslutningsbuss till Österport från terminalen. I samarbete med Gotlands cykeluthyrning har jag nu fått låna en cykel och vi ska cykla lite runt i Visby. Då du är i Visby måste du självklart kolla in ringmuren. En populär utflyktsplats är Galleberget. I Visby så finns det många ruiner. Du kan alltid ta en cykeltur på strandpromenaden.
Självklart måste du också besöka Stortorget. Och efter att ha cyklat några timmar i Visby är det dags att kliva ombord på fartyget och åka tillbaks till Stockholm. Då lämnar vi Visby och åker tillbaks till Stockholm via Mariehamn. Och är dags för en gotländsk buffé. Du ätit en gotländsk buffé och dags att besöka backstage. Idag med Birka Gotland Show. So come on, let me entertain you. So come on, let me entertain you. It's getting late. Well, have you seen my face? Tell me when the month's here. 7 o'clock and I wanna run. Wanna get a belly full of beer. Och efter att ha kollat på Birka Gotland Show är det dags att lägga sig. Då vi ses igen, då är det morgon och vi kommer till Mariehamn. Så ni ser, godnatt.
morgon! Vi ankommer nu till Mariehamn. Vissa kliver på, vissa kliver av. Men jag stannar kvar och åker tillbaks till Stockholm. Nu lämnar vi Mariehamn och åker tillbaka till Stockholm. Och det är frukost. Nej, idag är det ju brunch. Då man har en sån här lyxig hytt, då ingår brunchen i rumspriset. Och du får en varmrätt och efterrätt till bordet. Jag tog äggröra som varmrätt och till efterrätt så blev det pannkaka. Nu äter brunch och nu ska vi se vad mer för att göra på fartyget. Vid fika finns det lobby och i sviten då ingår kaffe och te på alla serveringsställen. Ombord! I know that there's a chance you won't believe it with me. And afterwards we'd rock into a quiet little place and have a drink or two. And then I'd go and spoil it all by saying something stupid like I love you. På sommaren, då är det sommarlovskul på konferensen. Ska inte tro det blir sommar ifall inte någon sätter fart. Sommar och gör lite sånt, för då kommer blommorna start. Jag gör så blommorna blommar, jag gör dina två äldre. Och du så sommaren kom, för jag har i Stockholm.
glöm inte besök Seglarbaren. Vill du vinna pengar? Besök Skärgårdskasinot. Multiplier. Är det vackert väder? Njut av soldäck och terrassen. Vi är en tyst minut. Vi är en turkisk tro med lyckligt slut. Vi är ett tåg utan räls som åker liksom hur som helst. Du och jag är i ett annat slag och är i ett undantag. Du och jag, vi är ett virus i en statistik. Har åkt långt ifrån trafik.
Bästa passagerare, MS Birka Gotland anländer till Stockholm om cirka 15 minuter. Landstigningen kommer att ske via däck 5 vid lobbyn på babord sida i förliga delen av fartyget. Vi hoppas att ni har haft en trevlig kryssning och hälsar er hjärtligt välkomna åter. Dear passengers, MS Birka Gotland will arrive to Stockholm in approximately 15 minutes. Disembarkation will take place from deck number 5 on port side by the lobby in the forward part of the ship. Och nu ankommer vi till Stockholm och är dags att kliva av. Jag hoppas att du gillade filmen. Ge det tummen upp. Och prenumerera om ni inte gör det. Klicka i klockan. Gillar du den här filmen? Se också när jag åker med Gabriella till Visby. Det här är Alexander Williamson på YouTube.